Välkommen till tillämpad matematik nummer 1. Vi kommer att prata om i den här kursen om olika storheter, storhetsbeteckningar, enheter och enhetsbeteckningar som ligger till stöd för denna kurs tillämpad matematik för att underlätta för att göra beräkningar. Vi kommer börja med att prata om definitionen utav spänning, för det är en grundläggande sak ifall man ska räkna på spänning, att man då vet vad det är för något. Spänning ska man kunna säga att det är den potentiella skillnaden mellan två olika polariteter om man börjar där. Det kan vara väldigt svårt att förstå det ibland, men om man pratar om meter så har vi väldigt lätt att förstå oss på centimeter, decimeter och meter. Skillnaden mellan till exempel en meter och två meter. När det handlar om spänning däremot med volt, så kan det vara väldigt svårt för vissa att greppa det här med vad det är för något. Men det är alltså en definition med skillnaden mellan två olika polariteter. Om vi skulle till exempel förstå batteri till exempel, så har vi en pluspol och en minuspol på den. Om vi skulle säga att pluspolen skulle vara 12 volt och minuspolen skulle vara 0 volt, då har vi alltså en potentiell skillnad mellan pluspolen och minuspolen som är alltså 12. Därför 12 minus 0 är ju alltså 12. Om nu det här batteriet skulle ha 6 volt på ena sidan och 6 på andra sidan, då skulle helt plötsligt den potentiella skillnaden här mellan vänstersidan plus och högersidan minus vara en potentiell skillnad på 0. Och i brukligt tal så skulle vi alltså kalla det för att batteriet är urladdat, eftersom den är ju 0 volt. Så när vi tänker på spänning så har det ingenting med något arbete som utförs, utan bara en generell potentiell skillnad mellan två olika punkter. Vi ska nu se den andra storheten också, strömmen, och storhetsbeteckningen I, som är väldigt viktigt också att vi känner till när vi använder det också i algebra synpunkt. När vi kommer räkna med det här, precis som vi kommer göra med U, så kommer vi också göra med I. Och det här är ju väldigt grundläggande, så glöm inte bort de här storhetsbeteckningarna, för det använder vi alltid när vi räknar matematiskt med det här sen. Strömmen, definitionen för den, för att underlätta matematiska uträkningar, det är att det är elektroner som rör sig. Alltså så fort vi får elektroner att röra på sig i en krets, i en ledning, så är det alltså en ström. Och det här kan man ju tänka sig in lite för att underlätta det hela, precis som man ser vatten. Många gånger så är det så att så fort vattnet är stillastående och inte rör på sig, så har vi ju absolut ingen ström. Men om vattnet skulle börja röra på sig till exempel i en bäck eller en flod, så tycker vi att det är väldigt naturligt att säga så fort det handlar om vatten att här var det väldigt strömt. Och det är likadant också när det handlar om el. Så fort elektronerna börjar röra på sig från den ena potentiella riktningen till den andra potentiella riktningen, så får vi alltså en färd, en ström skulle man kunna säga. Så spänningen som vi benämnde förut, det var ju den potentiella skillnaden mellan två stycken olika polariteter. Ungefär som om man skulle kunna benämna det som ett vattentorn. Vi har alltså ett högt tryck på vatten, men vi har inget vatten som rinner ut ifrån vattentornet. Men så fort vi låter vattnet få rinna ut, så har vi alltså en ström. Vi ska nu prata om den tredje storheten, som är resistans. Och storhetsbeteckningen är i matematiska tillämpningar, precis som spänningen är U och strömmen är I,
så är resistansen R, storhetsbeteckningen R där. Det här är ju både någonting som man vill ha, resistans, alltså en motstånd, ett motstånd i en ledning. Fördelar och nackdelar. Fördelar är väl att till exempel en glödlampa, så vill man ju ha så stort motstånd som möjligt så glödlampan glöder så att den lyser upp rummet till slut. Nu börjar glödlampan att fasas ur här. Men i brödrost till exempel så är det ju så att man vill att brödrosten ska ha så stort motstånd som möjligt, nästan inom de gränserna som den är byggt för att kunna värma brödet. Och det finns många olika exempel på det här, förutom värmegolv och ugn också. Nackdelen är ju att man alltid får en resistans, en motstånd i inledning, vare sig man vill ha det eller inte. Och det är någonting som är väldigt viktigt att känna till, eftersom när man håller på och mäter eller räknar på det här, skulle jag vilja säga, med algebra, så är det väldigt viktigt att känna till resistansen, betydelsen utav den, eftersom det är någonting som kommer att basera sig på hur spänningen och strömmen blir. Och vi ska se några räkneexempel på det. Om vi tittar på omslag här nu, som den kallas för, U är lika med I gånger R, så är det så att vi ser här att för att få ut U så är det ett resultat av vad I kommer vara och vad R kommer vara. I det här fallet, om vi ska göra det så enkelt som möjligt, så ser vi alltså att om vi skulle ha ett U som skulle vara lika med 10, då skulle vi alltså se att det baserar sig på vad I är, alltså att I är 2 och att resistansen, alltså R i det här fallet, är en 5. Och då får vi alltså en 10, alltså 10 volt på U. Det här är ju ett väldigt klassiskt exempel hur ohmslag är uppbyggd. U är lika med I gånger R. Och det man kan få ut av den här formen, det är ju att den ena är ju beroende av den andra. Alltså ändrar man någonting på någon av de här, så kommer ju någon annan också att ändra sig, va? Så skulle jag till exempel ändra på I, så skulle alltså U i det här fallet höjas, va? Resultatet där, va, på U skulle höjas. Men hur gör man då ifall man skulle vilja räkna ut ett annat exempel, till exempel att vi känner till U och vi känner till R, men vi känner inte till I. Ja, då fungerar ju inte riktigt den här formen som vi har, utan vi måste göra om den. Och då är det så att man brukar använda sig av en formel som heter triangeln. Och triangeln är väldigt smart på det sättet att den fungerar så att man håller för den storheten som man vill räkna ut. Så vill man räkna ut I, så håller man för den bokstaven I. Och då ser man alltså att då måste vi alltså ta U dividerat i R för att få I. När det handlar om ohms lag, så är det väldigt viktigt att man måste ha två storheter för att räkna ut den tredje. Vi ska gå igenom lite flera exempel där vi kommer använda oss av den här triangeln för att räkna ut spänningen, strömmen och resistansen. Vi ska nu fortsätta med de här uträkningarna och vi ska ta ett exempel till, och då ska vi ta ifrån storheten resistans, alltså storhetsbeteckningen R. Och då ska vi göra så att vi ska försöka räkna ut vad R kan vara genom att använda oss av Ohms triangel som vi använt oss av tidigare, va? Och då är det så här att vi har ju precis lärt oss att ska man räkna ut storhetsbeteckningen U, alltså spänningen volt, så har vi lärt oss att vi använder oss av formeln U är lika med
i gånger r. Och sen har vi också lärt oss att ska vi räkna ut storhetsbeteckningen i, så har vi använt då utav oss av triangeln som var i är lika med u genom r. Den första u är lika med i gånger r kan man ju också använda sig utav på triangeln, och vi ska se ett exempel längre fram. Men det jag tänkte nu är att vi ska lära oss att räkna ut r. Och då ska vi göra en uppställning precis som vi gjort förut. Vi tar fram vår berömda triangel här. Och sen håller vi för r. För det är ju r som vi ska räkna ut. Och då ser vi när vi håller för r här, så blir det alltså u som blir dividerat i i. Då ska vi ha en liten repetition utav det som vi har gått igenom här nu då. Minnet är bra fast kort. Och då ska vi se här. Det vi fick lära oss, det var ju att för det första att vi hade tre olika storheter som vi har gått igenom idag. Storheterna hette ju spänning, som också hade storhetsbeteckningen U. Och hade enheten volt, som man brukar känna till dagligt tal. Och enhetsbeteckningen på den här sätter man alltid ett stort V. Och vi visste ju därifrån spänning att det var den potentiala skillnaden mellan två olika polariteter. Alltså som batteriet som vi tittade på förut. Va? Hade vi 12 volt på ena sidan och så hade vi 0 volt på den andra polariteten. Så var alltså skillnaden bara däremellan 12. Alltså 12 minus 0, va? Inget arbete som utförs utan bara en konstaterande att vi har en potentiell skillnad mellan de här två olika polariteterna. Vi gick igenom storheten ström också, som hade storhetsbeteckning I, och enheten ampere som vi känner till i dagligt tal också. Och enhetsbeteckningen är alltså ett stort A. Och då fick vi reda på att strömmen i sig själv är ju när elektronerna vandrar ifrån den ena polariteten till den andra polariteten. Alltså, vi har en ledning. Strömneutronerna rör sig i denna ledningen framåt. Sen lärde vi oss också storhet, och storheten var alltså resistans, som vi känner till också som motstånd. Det är ett slags motstånd. Och storhetsbeteckningen var ju alltså R. Och enheten var ohm. Och enhetsbeteckningen är ju alltså en grekisk ohm-bokstav där. Omega, som det kallas för. Och det vi förstod, som vi lärde oss utav resistans, det var ju att resistansen är ett motstånd i en ledning. Och vare sig man vill ha det eller inte så får man det alltid. Det blir alltid motstånd så fort elektronerna forsar i ledningen, så blir det alltid ett motstånd. Precis som vatten skulle gå i en vattenslang. Att det blir ett motstånd, men då pratar vi mer om ett tryckfall i så fall. I elektriska sammanhang så säger vi resistans. Och vi fick också lära oss att U och I och R har ett samband mellan varandra. När det gäller att räkna ut. Och då såg vi olika formler här för hur man kunde lägga upp det på det bästa, enklaste sättet för att kunna räkna ut både I, R och U. Och då använde vi oss alltså utav Ohms triangel, som var till en stor hjälp genom att vi täckte över den bokstaven som vi ville, eller storheten som vi ville räkna ut.